Är du inne någonting på Facebookgruppen där eller? Nej, jag är inte medlem i den faktiskt. Nej. Jag tänkte, kan du skriva där, vad är det för ras? Det där glömmer man ju bort. Ja, visst. Det är så svårt. Han bara låter. Men det är alltid kul att ha namn på alla hundar liksom. Så att nu alla vet att Alice heter Alice och Alfred heter Alfred. Ja. Och din hette ju inte Griffon utan det var ju rasen. Petit som... Brabancon. Ja. Petit? Brabancon. Brabancon. Du ser, jag kan inte säga Brabancon. Ja, det är inte så lätt. Hon är en liten tuffing. Hon är ja. Ja. Hon är rätt van med stora hundar annars. Oj. Jag är dem jag. Är det vad som ska... Ja, han försöker få gångerna där. Du kan inte vända arslet till och skälla, Alfred. Du måste vända dig mot den du skäller på. Buff. Men hon säger ingenting nu. Det gjorde hon alldeles i början där. Det kommer en ny hund som brukar hon skälla, men sen brukar hon sluta med det. Ja. Ja, skönt. Min förra hon skällde så fort det gav sig tillfälle. Alltså, hon är väldigt oskällig på en liten hund. Ja. Då, tycker jag. Hon gör ibland lite för... Ja, min förra hund var en vit herdehund, alltså en vit schäfer. Jaha, okej. Okay. Den är inte så liten, den var 47, ja, eller 45 just... kilo. Jaha, okay. Hon var skällig eller? Nej, som mest var det, annars var det runt 40, men 35-40. Ja. Han är ju alldeles med på jakten. Men hon är snabb alltså. Ja, jo. Upp, nu fintar vi bort dem. Ja. Vi vänder det till snart igen. Ja. Nej. Trodde inte hon skulle springa ut på öppna fältet. Men nu är Stina med också. Ja. Ja, det här är så himla skönt att se när de springer liksom. I full fart. Ja, det är... Jaha. Oj. Gud vad kall jag blev om fingrarna. Ja, jag kände det också.